År 1772 beställer sidenfabrikör Johan Christian Schön här i Stockholm en sekretär som gåva till sin hustru Lovisa Kristina. Hennes man låter Sveriges främsta möbelsnickare Georg Haupt tillverka sekretären, som fram till årets auktion på Bukowskis ärvs och vårdats ömt inom samma släkt, vilket har gjort att inläggningen är ovanligt välbevarade. Detta ger oss betraktare idag en möjlighet att få uppleva den skärpa inläggningens gravyrer och färgrikedom, så som Lovisa Schön här en gång fick göra.